Nu ska vi gå till final för några av dem som många har följt. Vi har nästan hela gänget med oss. Välkomna hit. Där ska vi se här. Ja, här har vi en som inte är med. Gladys som befinner sig i New York. Och sen har vi Kent Härstedt och Karin Adelsköld här inne i studion. Och Micke förstås. Men vi börjar med dig, Gladys. Hur har du det? Ja, men jag har det väldigt bra. Det är tidig morgon, men det är väldigt bra. Vad är det du ska göra i New York? Ja, jag håller på och researcha lite inför gör New York helt enkelt. För du researchar för din föreställning som du ska jobba med. Värsting till syster. Precis, exakt. Ska du träffa Boopi Goldberg nu? Det kommer väl kanske att bli senare, ja. Du, hur har det gått för dig med hela den här föryngringsprocessen? Har du blivit yngre? Ja, men det har jag blivit. Och jag tror att jag har gått ner 4 år, om jag minns rätt. Mm. Fantastiskt. Vi ska titta lite grann på de siffror som du har. För att du har ju också... ska vi se här. Där ser vi. Vi kan berätta för dig att du har blivit... Du var 51 år när vi startade och nu är du bara 46 år, Gladys. Oh, så trevligt. Ja, och din mage, måtten där, 92 centimeter och nu 85 centimeter. Och sen är det fettprocenten som har gått ner till 32 från 35, nästan 36. Amen. Så du är i bra form för den här föreställningen nu. Ja, men det är bra. Vad härligt, vad glad jag blir. Ja. Du, stort grattis och vi håller tummarna för mötet mellan er två blir bra här senare idag. Ja, men tack så bra. Mm. Nu ska jag gå till dina kamrater här inne i studion. Ja. Vi ses i Sverige. Jag hälsar så gott, jag ser er inte. Men jag säger hej. De ser dig, vi ser dig. Det är supersnygga. Hej då. Ja. Ja, där var Gladys i New York alltså. Och Kent, du är hemma. Du brukar också vara ute och flyga och fara. Och du har blivit 19 år yngre. Jag kan inte låta dig säga det. Det är helt otroligt. 19 år yngre. Hur känns det? Jo, men det känns, känns väldigt, väldigt bra faktiskt. Ja. Och hur mycket fett har du blivit av med? Ja, det får jag nästan kontrollera. Ja, vad sa vi? Alltså, faktiskt, om man ser det i kilon så är det 10 kilo fett ungefär. Alltså, 10 kilo fett, det är en resväska. Ja, så är det. Känns det? Ja, det är klart det känns. Ja. Det är ju lättare och vardagen blir mycket lättare. Mm. Och till det så har jag byggt upp mer muskler. Just så att det innebär ju att kroppen är mycket starkare och jag har lättare att... och liksom hålla igång i största allmänhet. Vardagslivet blir lättare. Du har ju haft jättetuff utmaning för du reser, du byter tider. Det är natt och dag omväxlande på ett sätt som det inte är i Sverige. Och sen har du haft det här med flygmat och olika möten och så. Hur har du fixat allt det här? Jag har ju förbättrat mitt sätt att leva även när jag reser. Men jag brukar... Nu när jag tänker efter, så även när jag är på tjänsteresor då, så brukar jag säga att då tränar jag hälften så bra och äter hälften så bra. Men innan var det ju lite svart och vitt att man inte orkade träna på resorna. Men nu försöker jag träna. Var jag än är så finns det ju alltid ett gym. Mm. På ett hotellgym. Och så finns det ett hotellrum där du kan köra ändå. Ja, absolut. Mm. Nej, men det är ganska enkelt. Och med en ansträngning så kan man ta sig till... Där finns ju sportklubbar precis var man än åker någonstans. Så det finns ingen ursäkt egentligen. Och så finns det där med maten. Jag vet att du brukar springa omkring med lite små burkar som du är noga med. Ja, men det är planeringen. Det är ju hela tiden planeringen. Att undvika att man hamnar i fällor så att säga. Och det har blivit en del av min livsstil. Nu ska vi påminna om, det blir lite orättvist för Karin här, för du har inte hållit på lika länge. Men hur länge har du hållit på? Jag har ju hållit på nu ett halvår. Mm. Så... Detta är ett halvårs förändring och jag är jättenöjd. Ska vi börja, Micke? Du är så stolt också, vet jag. För du är imponerad. Ja. Vi ska titta på problemen som du hade. För att de är... Ska vi se var vi får den bilden. Problemen... Ja, nu kom de upp här. Det var hälsoproblem och det är kanske det absolut viktigaste här som du har haft att kämpa med. Högt blodtryck, det ska man inte ha. Nej. Har det blivit stabiliserat? Ja, jag har nu, när jag nu var och testade så har jag 125 genom 70. Så att det har ju blivit väldigt mycket bättre. Väldigt mycket bättre.
Och sen hade jag, det som inte stod här, det var att jag hade en knäskada och en axelskada som är helt borta idag. Som du har tränat? Tränat bort, ja. Ska vi gå tillbaka igen och titta på mål då som du hade förutom det där? Bli friskare, starkare och yngre. Och det har det blivit. Jag tror vi har en bild också. Ja. Hur många storlekar har gått ner? Ja, nu är det väl... jag är på väg att gå till min fjärde skjortstorlek. Mm. Häftigt. Man ser verkligen skillnaden här. Mm. Vilken resa du har gjort. Ja, och framförallt så känner man sig starkare. Ja. Det är också viktigt faktiskt i vardagen. Och att man inte blir så anförd när man ibland måste skynda på och sådär. Så att jag känner mig väldigt, väldigt mycket bättre skick. Ska vi se på resultaten? För de är alldeles nya här. Du kom hit och startade 68 år gammal. Mm. Och hur gammal är du? Jag är 54. Ja, så att du var betydligt äldre än din ålder i passet. Och nu är du 49 år. Mm. Det är häftigt. Ja, det är jättehäftigt. Får man säga. Mage 125 centimeter ner till 110. Och den där fettprocenten är ju imponerande. Det är inte bra att ligga på hög fettprocent, Micke. Nej, precis. Det är inte bra att ligga på hög fettprocent. Och det vi också faktiskt har hänt som inte syns på de här siffrorna vad det gäller fettet är ju att vi har underhudsfett och vi har visceralt fett, invändigt fett. Där låg också Kent väldigt högt som i startskedet. Som är det där som orsakar verkligen stora hälsoproblem. Ja, som är riktigt hälsofarligt. Mm. Där låg Kent också högt i startläget och ligger idag på ett betydligt bättre värde. 10 kilo fett lättare och muskler har det kommit istället. Ja, nästan 4 kilo muskler. 4 kilo muskler, det är häftigt. Ja, en hel transformering. Vad roligt och kul att du har bidragit så öppet med allt det här som du har varit med om. Det tror jag inspirerar många. Det har du också gjort, Karin, för du har det som många har också. Du har jättemycket vilja i huvudet med att du ska skynda på och göra alla grejer. Och du har fått kämpa för att hålla dig tillbaka eftersom du har haft utmattningssyndrom. Ja, precis. Så en gång utmattad, alltid utmattad på vissa sätt. Och när jag fick frågan så tänkte jag, det här kommer nog inte gå. Nej. Så jag tänkte, jag kommer nog göra bort med tv, men det är helt okej. Alltså jag grät när jag fick lite puls. Och det är ju då 12 veckor sedan. Mm. För att du fick panik? Av att... För att jag fick panik. Jag hade inte kopplat ihop det med att det är samma känslor i pulsen som det var när jag mådde så sämst och var så mest stressad. Mm. Så min kropp tänkte bara, åh nej, hon är på väg att gå in i väggen igen. Och därför fick jag en panikreaktion. Mm. Och sen hade du det här med att du gav upp liksom mycket av att hålla ordning på mat och kost. Ja, jag åt alldeles för fel och hade inte ork att äta rätt. Mm. Men jag vet ju någonstans och har fått bevisat nu att man får orken av att äta rätt. Ja. Och man ser på dig, du ser strålande ut. Ja, ja men med din fina klänning. Jag är så stark, det är det. Du, vi kan titta lite grann på vad du står här. Övervikt var ont i knäna gav det för dig och ont i fötterna. Det kommer jag ihåg att du pratade om i början här. Och då är det viktigt att säga att det här handlar inte om viktnedgång för mig. För jag trivs verkligen oavsett. Jag trivs nästan bättre när jag är lite större. För då har jag lite mer att svänga runt med. Men knäna trivdes inte med det och inte fötterna heller. Nej, så att målet var ju att bli lite lättare för att kunna röra mig mer och må bättre i hjärnan. Sen vet jag att du har haft det här att du vill så gärna springa och så mycket säger nej. Nej. En minut eller vad var det? Knappt. Ja, jag har ju knappt tränat tänkte jag säga, men det har jag ju. Men jag har gjort så enkla övningar och efter 12 veckor nu så kan jag alltså jogga 2 minuter i sträck i 2 minuters intervaller. Och Karin har ju tränat på rätt nivå. Mm. För så, det handlar om, att man måste utmana sig utifrån där man befinner sig, inte där man vill vara eller så. Och då har målet varit att bygga upp muskler så att få en stark kropp, höja pulsen, våga höja pulsen. Jag vågar få puls. Ja, utan och inte tro att du är på väg in i väggen och bli av med fett. Ska vi kolla då konditionen först? Den kan vi väl säga något om? Ja, men precis. Vi har gjort ett konditionstest, gjorde vi inledningsvis och vi har gjort det nu avslutningsvis också. Då. Konditionen har förbättrats dramatiskt, ska jag säga. Jättefint resultat som ju också hjälper till med återhämtningen. Mm. Testet vi gjort är ett test av återhämtningen egentligen. Då. Så att,
18 slag så har vi det. Förbättring i återhämtning per minut. Då. Det är ju fantastiskt bra. På 12 veckor. Och då är det ju så att jag har ju promenerat och gått i 2 år olika långt. Men nu har jag alltså lagt till minuters intervaller med jogg, och det har gjort sån skillnad. Mm. Och det är framförallt en här uppe. Ja. Ja, jag önskar jag kunde öppna och visa er min hjärna. Ja. Men det är ju här och hur känns det då i hjärnan där inne? Det känns skönt. Jag har till och med blivit beroende av puls. Jag kom hem från Paris igår och var jättetrött. Och då tänkte jag, åh vad härligt, jag ska unna mig en liten joggingtur. Och det, är ju, det har jag aldrig... Ska vi då förtydliga att då joggar du vadå, 1-2 minuter? 1-2 minuter och sen vilar jag 4, går jag lugnt 4 minuter emellan. Mm. Så för mig handlar det om att börja pyttesmå steg. Men göra det ofta och regelbundet och aldrig mer än det. Mm. Även när man känner, nu går det bra. Ja, det är viktigt. Det är tvärt emot för många andras råd som det är för många andra. Ja, men precis. Och vi tränar ju i det här fallet, eller de här fallen, så tränar vi utifrån diagnosen. Mm. Och med en utmattning så är det ju, säger väl sig nästan själv, det är dumt att utmana och få in den här tävlingsdjävulen i träningen. Utan, som ju Karin har lite av, som hon har i styr verkligen. Ja, framförallt prestation. Att, nu ska jag visa mycket hur duktig jag varit. Ja. Och då har han stoppat dig, vet jag, i början. Ska vi titta lite grann på hur det ser ut nu då? Ja, du var ju då... Hur gammal är du? Jag måste tänka efter 45. Mm. Ja. I passet. Och du kom hit och var 60 år, för det är ju det där med biologisk ålder. Och nu är du 10 år yngre. På 12 veckor. Mm. Inte intensiv träning. Du kommer knappt vara tonåring här om du fortsätter så här. Men jag är så fascinerad över att det kan gå så snabbt utan att skynda. Nej, och så lite som du beskriver att du har gjort. Mage. Det har gått ner till 93 cm från 103. Ja. Och fettprocenten har också minskat. Ja. Och så har du byggt muskler. Ja. Och det här med maten då, hur fixar du det? Maten går jättebra. Ibland går det ju mindre bra. Nu i Paris har det varit svårt att äta rätt. Men då, eftersom det inte handlar om vikten utan om hjärnan, så har jag känt mig ganska pigg ändå, och då har det varit okej. Och nu är jag tillbaka i gamla vänner. Och det är så jag tänker. Jag äter för hjärnan. Mm. Och att du äter därför att det är måltider som är regelbundna, inte för att du inte orkar. Och mycket grönsaker och proteiner här man hör om, liksom, har jag verkligen försökt anamma. Ja. Härligt, vi har en bild på dig före och efter också, och då ska man säga att det var 12 veckor, vilket ju också är jag hållningen. Jag har förstrunt i rumpa och brösten har blivit av med också här, så jag är strunt i det. Men ser ni? Hållningen. Vad skulle du säga, Micke? Ja, jag säger också hållningen nummer ett. Jag var tvungen att fråga Karin när jag hade satt ihop de här bilderna bredvid varandra. Sträckte du på det lite extra här nu? Eller? Men det gjorde hon inte. Och jag är alltid tydlig med det vid fotning också. Du ska slappna av och stå som du brukar. Det man ser tydligt, tänker jag, på den första bilden så står Karin och hänger på sin rygg. På den andra... Europas största svank. Ja, men en jättesvank. Och som är jobbigt naturligtvis för kroppen. Men jag tycker det är imponerande, och jag tycker det är så häftigt att du har fått helt andra råd än till exempel Kent och Gladys. Och så är det ju så här, när man är skör i psyket är det fantastiskt att vara stark i kroppen. Mm. Det måste jag säga. Ja. Så att det är stort tack, Micke. Micke som har gjort som vanligt ett strålande jobb. Tack! Med det så säger jag hej då.